medlemsveckor i butiken och jag är med och äger. Alltså jag är så tacksam för det här, så att jag känner att jag vill ge någonting tillbaks. Wrestling i butiken. Det här är roliga grejer. Vilken hundresyr kan jag ha? Sitt. Singing horse show, tre sjungande hästar. Där du. Ja, och så sjunger vi. Pensionärs, inte stöta golv. Inte stöta golv är det ju. Vet du vad? Skattjakt tror jag är en bra idé. Det är en bra idé. Bra idé!